Nej, det är inte alls nödvändigt att använda ett copyrightmärke. Man kan utgå från det att om du inte hittar ett sånt märke på en text eller bild eller musik där det står att det här är helt befriat från upphovsrätt. Det vill säga det här är open source eller det är public domain eller man har i Creative Commons helt givet ifrån alla rättigheter. Då kan du använda det. Men i alla andra fall så ska du utgå från att det här är någons annans arbete och då behöver man alltid ha tillstånd för att få använda det.